Och nu är det ju riktigt spännande. Nu återstår det bara två bidrag. Och vi vet att det är Felix Sandman och Benjamin Ingrosso. Tio procent av rösterna, vilket motsvarar 64 poäng, går till bidrag nummer 9, Felix Sandman. Och det betyder att vinnare av Melodifestivalen 2018 är Benjamin Ingrosso. Grattis Benjamin Ingrosso! Du har vunnit Melodifestivalen 2018! Nu ska du få dansa i Lissabon och mamma gråter! På tavlan att Felix Sandman kom på en andra plats och John Lundvik kom på en tredje plats. Och nu ser vi hur Benjamin kramar om Robin och ska få ta emot sångfågeln. Grattis Benjamin Ingrosso! Och ikväll har vi alltså också ett röstningsrekord för Melodifestivalen. Ni har röstat. Puss! Grattis!